3112 eller 5110 när jag kastar en vanlig tärning 5 gånger och får en 6 varje gång. Hur stor är sannolikheten att hon får en 6 även i nästa kast? Det är större än en sjättedel, det är mindre än en sjättedel eller den är fortfarande en sjättedel. Jag skulle svara att den är fortfarande. Den är fortfarande varande en sjättedel. Den ändrar inte sig. Sannolikheten är exakt samma fortfarande. Trots att utfallet kan vara olika, men sannolikheten är detsamma.